Vad gör du, Marcus? Vilket bad. Åh, det var helt, jättekallt. Åh, helt slut. Premiär i Mörrum 2022. Mm. Ja. Så jävla laddad. Det är sjukt. Yes, premiärfisk. Är det en... BS eller BS? Ja, ah, fint! Premiärfisk! Ja, just! Hejdå! Han smet! Det var en snabb release. Rock and roll! Ja, men då är det igång! Ja. Vad gör du, Marcus? Vilket bad. Åh, det var helt, jättekallt. Åh, helt slut. Det var inte gott. Fy. Oj, oj, oj. Gud. Alltså... Ja, det var friskt, vad ska man säga. Gud, vad kallt det var. Ja, det var inte meningen att skratta. Ja, det var ett hål där, tror jag. Mm. Här bor vi ju. Här bor vi. Ja, visst. Vad blir det för mat? Jag har stått och lagat soppa till dig hela eftermiddagen.
Det är lång den tafsen nu. Vi har något stort eller? Det här är ju stort. Eller ska vi ha något? Då kanske man ska ha... Va? Jag kommer! Är det en stor eller liten? Helt okej, jag ser inte vart den är. Bending the new rod. Oh yes. Är det en besa? Fiska lax kanske 30 dagar på ett år. Fysiskt. Men jag fiskar ju lax 365 dagar om året psykiskt. Jag drömmer ju om det. Jag kan ju drömma om hugget. Jag ska inte säga att jag kommer att vara enda lax, för det gör jag inte. Men många av laxarna kan ju spela upp filmen. Hur de tog. Vad som hände. Alltså hela... Särskilt hugget. Det är det som är helt... hur det kan fastna liksom.